1296 för matematik 2c, är 2b, matematik 2 bc 4413 kapitel 4 om man ser så. I en laborationsrapport har Theia med ögonmått anpassat en rätt linje till fyra mätpunkter. Bestäm ekohunden för den linje som Theia har rätt ritat. Så en värde på den är två, som ni ser där kanske. Och sen som ni ser, är det en halv då. K-värde, så har vi y är lika med en halv x plus två. Vi skulle vi avläsa det också. Bästa möjliga linje. Så vi kan hitta det. Meny, start, nehe, exit. Så har vi fyra punkter. Det är x-punkterna, är två. Eh, och sen ett, ett, två, tre, fyra x-koordinaterna, förlåt, i de punkterna. Eh, ett, två, tre, fyra, fem, sex, sex. Så so, Och I koordinaterna är 1, 2, 3, 4, 4 first Och sen 3, sen 4, 5, 6 och sen 6. Och sen 1, 2, 3, 4, 5. Så, so, ser so vi graf 1 ser ut så. So, Ta kalk, x, f2, sen so har x plus b. Det vara 0,3 x plus 3. Enligt det bästa ska vara i, det 0,3x plus det är det bästa som mina räknare ger till oss. A är 0,3 och B är 3.